då. Nu får Brännbom ta sats. Och Hamad Kari är faktiskt in i straffområdet. Brännbom passerar in den där 2-2. Västerås. Håller jag i sin omställning? Ja, det är lite grann att visa att det är något annat. Som man får den här hörnan i den 74:e minuten. Den går mot Maso. Här då. Ja, den är bra. Mm, över linjen, men hörna blev den. Ja, den är också farlig. När klockan tickar upp mot 90 minuter, Brandon. Ja, den är farlig, den tar i ribb. Brandon med lyftningen och Jonsson är där med... Ja, de skickar den där mot bollen, Mazur skarvar!